Okej, nu är det nästa gång. Idag handlar det om Emmas små konstiga figurer. Vi börjar med loket här som är väldigt gammalt. Hon har samlat på det. Nu kan man skriva upp den. Så att det händer någonting. Vad gör du? Tappar den. Okej. Ska visa min, det är en groda här. Men jag kan visa den? Henne och hennes pappas samling då. Han är lite sån här konstig gubbe som kommer från ett kinderägg. Man typ... Vad klickar man för att den ska jag spela? Jag vet inte. Så. Så. Spela en lite time. Fint. Fast det låter ingenting. Och här, jag minns när hon köpte den. Jag var med då. Kom i ett kinderägg. Och så här, man typ sköt upp den här lilla konstiga gubben här uppe. Okej. Här är ett träd med två paraplyn på huvudet. Fin va? Här är någon... magic står det på den. Jaha, man typ gör så här när man snurrar på det blir så här. Så kommer det upp först så här hoppande kaninen. Oj, det var fel håll. Och så. Vi ser den rolig ut. Här. Här är en fin papegoja. Så. Det här är, har uggla vält. I Nalle Puh. Får ligga kvar. Det här är värsta gaskillen. Han har värsta så här grejen i handen och så här, typ skjuter. Så bara, jag är galen man, typ någonting. Och här är Nalle Puh, den får, ska vi se om jag får på honom. Så, han har en honungsburk, så. Nu blir det mycket bättre bild. Här är två år, här är någon konstig grej man har gjort. Det där är en grej. Vadå för en konstig grej? En katt, den där. Vilken då? Den. Och det här är värsta killen som ska sova i en mack. Men han gjorde inte, han gör inte det. Här är en tält. Här, det här borta är en smurf. Här är heffaklumpen. Heffa. Här är uggla igen. Det där. Det är Tom och Jerry. Nej, det är Jerry. Har ni väldigt jävligt saker här. Den här äter på värsta mackan. Här är värsta jättegrodan. Någonting. Här så ska vi filma lite överifrån. Så här gör vi. Här borta lite grejer. Här är mackan som han står vid. Ska stå vid. Där är Tintin. Där.